God eftermiddag och varmt välkomna att fira ännu en julafton med oss på Sveriges Television. Och snöat har det gjort, i varje fall lite, och i varje fall här över Stockholm. Under de 25 åren som jag haft glädjen att få vara er julvärd så har jag då och då ungefär vid det här magiska klockslaget innan ljuset har tänts och Benjamins hyrsa tar över så har jag undrat hur har ni det just nu? Är ni klara med alla förberedelser och hur ser ni på det här med de här jultraditionerna? Så jag åkte ut i söndags och hälsade på familjen Åberg i Vallentuna. Och jag började då förstås med att fråga, vad är det allra bästa med julafton? Och minstingen i familjen, lilla Louise, hon sa så här. Och mera. Heter mamma. Jultomten kommer kanske. Jultomten. Det är jag. Det vill jag ha. Sitta och äta. Lång middag. Med all god mat som finns. Ja, och sen när man har gjort det så är väl man spänd på att få se sina egna julklappar i händerna. Öppna dem. Vänta otåligt. Mm. Det är nog roligaste. Vad är låten? Det är nog mat. Den ser ut att öppna julklappar också. Ja, och när jultomten kommer så brukar man alltid känna igen det. Ja. Jag vet att pappa Lasse en gång när han var liten var ganska förvånad över var jultomten befann sig. Ja, när jag växte upp så tyckte mina föräldrar att det var så besvärligt då för oss. Vi var väl en 4-5 år. Någonting att vänta hela dagen på tomten så att då fick vi vänta på morgon. Och oftast så var det mamma då som vi fick gå med ner och då satt tomten redan under granen. Han hade alltid pappas morgonrock. Men ett år så var det faktiskt pappa som gick med oss ner. Då hade tomten pärlhalsband. Helen, betyder din barndoms jula någonting för dagens julfirande? Ja. Vi brukar tillsammans med mamma centrera en del av verksamheten till julens bak. Och vi bakar pepparkakor och lussebullar och sånt. Det gör ju din make än idag. Det är Lasse som gör det. Det är Lasse som står för det här med pepparkakshusbygget. Mm. Det är hans och barnens absoluta höjdpunkt före julen där gör det. Mm. I år är det en speciell form på jul. Ja, i år har det blivit en liten kopia av vår lekstuga som vi har på tomten som de har gjort. Faktiskt. Den är jättefin. Jag lägger mig aldrig i det där, utan det sköter dem. Att du är så duktig, Lasse, och bakar pepparkakshus. Ja, jag är ju byggare i botten, så att det är ju rätt naturligt att jag bygger, om än kanske inte i pepparkaksdeg i vanliga fall. Det är en tradition som vi har att jag och barnen brukar bygga pepparkakshus varje år. Och då var det väl ett par år sedan för att göra det lite roligare så tyckte vi att den här vanliga byggsatsen då man köper i kartong, den ville vi då förändra. Så att det har varit skiftande motiv från år till år. Så Lasse gjorde nya ritningar? Ja, det är nog mer fritt skapat i huvudet under byggets gång. Jag vet, Helen, att det är inte bara de här närmaste dagarna före denna julafton som är viktiga för familjen Åberg, utan det är kanske längre tid. Ni börjar tidigt med detta med julförberedelser. Ja, vi tycker nog att det är en härlig tid som infinner sig just i och med att första advent kommer. Och vi har då en mängd traditioner som vi håller på år från år. Och några av de traditionerna är bland annat att vi alltid går på Skansens julmarknad. Och det har vi säkert gjort i 20 års tid. Ingen riktig julhögtid utan en konsert i Gustav Vasa kyrka med Stockholms gosskör. Då får själen sitt. Och även så besöker vi brukar besöka Gamla stans julmarknad också. Och då brukar barnen få välja en tomte. Jaha.
varje år. Det är årets lilla tomte, farmor eller mormor tror jag va? Ja, mycket hår. Mm. När kommer granen in i bilden då? Granen brukar vi alltid ta in dagen före julafton. Och då brukar vi samlas med mormor och morbror. I år har det blivit lite avsteg då för att du är här, Arne, så att då har vi gjort det lite tidigare. Men det är en tradition som vi brukar hålla på annars. Att vi alltid tar in en dag före julafton. Sen finns det ju en tradition till som ju jag värnar väldigt mycket om när jag tänt det där ljuset, ni vet. Kalanka! Vilken bit ur Kalle tycker du är bäst om? Det är tomteverkstan. Den slår allt. Det är bästa. Charlotte? Jag tycker också tomteverkstan är, när det är en liten tomte som målar schackbräda med rutig färg. Mm-hmm. Det tycker jag är roligast. Hur är det med Lasse? Har du någon favorit eller har du lagt av det där? Nej, jag tycker nog att tjuren Ferdinand är en av mina favoriter. För han vill inte slåss utan bara lukta på blommorna. Och mamma Elena? Ja, jag har många favoriter. Men en av dem är, eftersom jag är lite romantisk lagd kan jag avslöja. Det är Lady Olufsens oförglömliga lite italienska måltid där. Jag tycker den är härlig. Vad betyder traditioner som den här och andra för dig, Helene? Ja, för mig så innebär det främst en stor, det är en stor trygghet, hela den här jultraditionen. Och det är också så att det är ett fantastiskt tillfälle att få vara med sina nära och kära. Och det är väl det som är absolut mest för mig. Trygghet, värme, närhet. Det hoppas jag ni känner nu i många, många, många tusen svenska hem. Och också hemma hos mina barn och barnbarn. Anna och Andreas och ni andra. God jul. Men trygghet och gemenskap är inte allom förunnat. Många är också väldigt ensamma just en sån här kväll. Och därför skickar jag till er en alldeles speciellt kär hälsning. Och nu, ja, nu gäller det. Utan att darra på handen, vi tar två för säkerhets skull. Nu ska det ske. Ja. Nu brinner julljuset för er alla. Nu är det precis som det ska vara. Nu ska jag lämna över ord och bild till min kollega Benjamin Syrsa, alias Bengt Feldreich. För nu är det tid. Innan vi börjar vill vi gärna säga, från oss alla till er alla, en riktigt god jul. Föreställningen kan börja. Petters och Lottas sagolika jul, en magisk dansföreställning från Kungliga Operan. Nötknäpparen kan avnjutas juldagen 16.20 i ettan. Och se, det är en ballettföreställning som ni bara inte får missa. Nu ska jag berätta någonting för er. I det här ögonblicket så går jag faktiskt ut över hela Europa via SVT:s nya satellit. Ni som finns i Italien och England och Frankrike, vad det nu är, ni vet ju det. Så jag passar på, om ni lyssnar och tittar nu, att önska er också i försingringen en mycket god jul. Traditioner, ja. Traditioner på julen hör ihop, det vet vi. Och det är så kärt, så kärt. Här ska vi bjuda på en till. Jag undrar om ni minns Berra, 7 år.
Han som så väldigt gärna ville ha en morfar som man kunde äta grisfötter med och fiska med. Och så kunde trycka en peng i slant i handen på en när man fyllde år. Visst minns det det. Den här föreställningen har vi visat flera julaftnar. Det är den värd. Den här berättelsen om Berra som fick en morfar och som lärde honom hur man visslar. Jag slår på trumman där vi dansar. It's telling me to hold you tight and dance like it's the last. Följ med Peter Jöback på en resa i musikalernas värld. En stjärnspäckad timme lördag klockan 20 i tvåan. I väntan på Kristina från Duvemåla låter vi nostalgin flöda med ett sekel av nöjen på Cirkus i Stockholm. Tänk om dessa väggar kunde tala. Kom igen! Bättre och bättre dag för dag. Bättre och bättre dag för dag. Bara glädje, hjärtat rymmer. Runt i torgerna och alla bekymmer. Om en ställningen är svag så sjung med välbehag. I väntan på Kristina klockan 22, juldagen i tvåan. Ja, som sig bör så har vi en jättejulklappssäck att bjuda på denna julhelg 1997. Och mitt julljus brinner som det ska. Jag kollar det då och då, ska jag be få tala om. Och det ska ni göra också. Ni har ingen aning om hur många bränder som sker just den julafton och under julhelgen. Bränder med stora skadeverkningar och kanske till och med människor som får sätta livet till. Så passa er för denna ljuvliga symbol för julfrid. Det kan bli tvärtom, förstår ni. Jul, ja, då tycker jag att jag kan inte vara utan musik i juletid. Det går inte, och det är väl likadant mer. Men jag tror det bara är TV1 som har en levande julgran som dessutom kan sjunga. Och inte nog med det. En hel skara unga och gamla kommer nu att bidra till en musikalisk resa från advent och ända fram till jul med mycket musik och mycket dramatik. Så ta ett djupt andetag nu och sjung med. Ikväll klockan 19 i ettan. Ja, den signaturen, den kan mina vuxna barn, mina barnbarn, mina småbarn och tiotusentals andra barn också. För då vet de att nu är det barnprogramstid. Och barnprogram är Sveriges Television världsbäst på, skulle jag våga påstå. Det har vi varit i många, många tiotals år, och det med rätta. Julaftonens barnprogram börjar med avslutningen av en berättelse. Ni vet den där om hur julen kom till jorden. Det är sista delen, och nu är det så att skurken har jagat änglarna Bä och Bu ända fram till det svarta hålet. Nu är frågan hur det ska gå. Ska änglarna kunna se till att julen kommer till
jorden i år. Ja, det var sagan om Bu och Bädi. Och nu ska vi få träffa en som också kan berätta sagor, om ni tror, riktigt, riktigt, riktigt fantastiskt bra. Här är hon, Astrid Lindgren. Ja, som hon kan berätta, Astrid Lindgren. Och vilka fina teckningar det var av Harald Wiberg. Det är stämning det. Nu undrar jag förstås, hur har ni det? Har ni fått julklapparna? Eller håller ni på att äta eller ska äta? Det är så olika olika hem det där, vet du. Men jag antar väl att många mindre barn har fått sina klappar, att ni är jättenöjda. Har ni öppnat sista luckan då i adventskalendern? Hemma hos Pelle och hans vänner. Jag var ni uppe med tuppen i morse, då vet ni ju hur det var. Men var ni inte det, så kan ni få se det igen nu. För det är ju julafton och det ska väl öppnas en 24 lucka, eller hur? Nej, vi struntar i lucka 24, va? Nej, okej, vi öppnar den. Den är här uppe i hörnet. Jag är jättenyfiken. Ja, där tog den slut, tidernas julkalender. Jag tycker faktiskt vi skickar ett lite tack till han som hittar på allsammans, Gösta Knutsson. Och nu ska vi fira jul på ett helt annorlunda sätt, det kan jag lova er. Vi ska ner i jordens innandöme, för där finns mullvad. Och det är grejer det, må ni tro. Ja, så där kunde det gå till i mullvadernas rike i tecknad film. Välkommen och god jul, Per-Arne Elin, kära kollega. Tack. Den där hade du naturligtvis också dubbat, för det är det du sysslar med på Sveriges Television. Nej, det hade inte jag. Jag är inte ensam, du var min dyra och kära kollega Kajsa Gyllenberg som hade gjort det. Jaha. Annars har du väl gjort förfärligt mycket sådana här saker? Ja, det har jag gjort. Jag har hållit på i 20 år nu. Jag har gjort det. Kan du veta ungefär hur många är, 100, 200 eller hade svårt att räkna? Några minnesvärda då? Så där som du själv är nöjd med? Ja, det susar säven. Mm. Engelsk dockfilm av det mycket trevliga, ambitiösa, godhjärt, älskvärt gjorda slaget. Ja, med goda dockor. Först en långfilm, sen 15-25 minuters avsnitt. Mm. Sesam. Ja, just 26 det. Avsnitt för 20 år sedan och 30 avsnitt nu börjar. Är det den som är den som du håller på med just nu? Ja, har gjort sedan. Du, Per-Arne, jag har alltid funderat på en sak innan vi kommer in på det tekniska. När du ser filmen första gången, så du ska göra en svensk bearbetning av, och så ser du gubbar, mullvaden här, fast inte du har gjort den. Började du röra sig gärna, vilken skådespelare ska jag ha till det och vilken ska jag ha till det och så? Ja, ofta så blir det så. Eller om det inte sker på en gång, så blir det mer man sitter och skriver texten. Att det här ligger bra för den och den, det här kan den och den göra. Och så börjar man skriva färga texten för att den personen som man vet ligger bra i munnen på den. Och det, vad tycker skådespelaren? Ja, det är både och. En del smickrar och en del säger varje roll en personlig föreläsning. Men de kommer ju gärna, för det är en rolig form. De kommer gärna, det är ett fruktansvärt slitarbete, jag beundrar dem oerhört för det. De sitter där med hörlurar på sig för öronen, de har originalspråket som kan vara engelska, vilket kan vara svårt för att det är så lätt att falla in i samma betoningar, eller tjeckiska som inte begriper någonting. De har en monitor framför sig med en fladdrande tidkod som de ska försöka läsa. De har mina manus. Jag försöker dina sånger till och med har jag hört ryktas om. Ja, mina sånger. Ja, det säger de på stan. Ja, men det är väldigt roligt med sånger där, därför att
Jag är totalt omusikalisk och därför det är väl extra roligt att kanske sitta och skriva sångtexter och det är inte bara rim som ska stämma med bilden också. Ja, just det. Och det är alla sorters sånger. Nu Sesam som börjar sändas nu om tre veckor igen. Mm. Nya avsnitt i mitten på januari. Så var det 130-140 sånger totalt. Alla kategorier. Rock, pop, calypso, blues, country. Du inte bara översätter menar du utan du faktiskt skriver om dem. Nej. Eller gör egna? Inga egna. Det är så långt att det kommer till. Utan det översätter, men det ska... Ja, det ska stämma med bilden. Jag kan inte hoppa över innehållet eftersom man ser innehållet i bilden. Men det är det ljuvligaste av allt. Alltså det är alltid roligt att höra skådisar läsa texterna man har skrivit. Men att höra en sångare eller sångare ska sjunga det man har skrivit. Med en röst som ger en ståpäls. Det är ljuvligt alltså. Du, mina ungar då, jag har småbarn på gamla dagar och när de andra var 6-7 så kunde de redan läsa textremsorna, vet du. Vi är så vana i Sverige, alla människor kan ju läsa textremsor på tv. Varför dubbar vi överhuvudtaget, bortsett från de små barnen? Ja, det finns många skäl. För första vill jag inte bli arbetslös. För andra så tycker jag att en textremsa blir aldrig annat än ett trist sammandrag av vad som sägs. Textremsa måste ligga en viss längd för att du ska hinna läsa den och då hinner den inte med en snabb dialog. Utan det blir en sammanfattning som är ganska karaktärslös, opersonlig och charmlös. Mm. Men en bra dubbning, den har allt som originalet har och lite mer ibland. Den hinner med precis lika mycket. Det svenska språket är precis lika rikt som det utländska. Våra skådespelare är lika begåvade som de utländska. Så det gäller bara att välja rätt ord, rätt skådespelare och rätt ambitionsnivå och köra. Ja. Jag gjorde Rickard Rättrådig för 100 år sedan i tv. Jag gjorde alla rösterna och hade lurat på. Nu det finns väl alltså lite tekniska hjälpmedel om man jämför med för 20 år sedan. Ja, det är underbart. Ingenting var bättre förr. Utan det här i alla fall. Nu är det underbart. Man sitter med video istället för att sitta i klippbord. Man sitter med ordbehandlare och spelar in på hårddisk. På hårddisken ser du dialogen som en streck, en linje. Det förenklar för skådisen också. Nej, men det här är för mig. Men vänta, du ser samtal som en linje bara. Förstorar upp den lite grann så blir det som ett spretigt mönster. Mm. Vackert som en vassrugg på en spegelblank sjö om hösten. Då kan du ta några av de där vassstråna med musen. Och drar dem och släpper dem på ett annat ställe. Så säger personen någonting helt annat än hon sa nyss. Du, nu är det ju det vi ska se nu. Det är ditt verk. Ja. Och det är inte animerat. Jag brukar säga tecknad. Du ska säga animerad. Och det är så långt att gå in på. Men du har lärt mig. Det vi ska se nu. Är det tecknat? Är det tecknat? Är det animerat då? Eller vad det är inte tecknat. Det är dockfilm. Det är dockfilm. Ja. Ja. Och animerar täcker in alla former, tecknat och dockor och hur du nu gör konstgjort liv i det hela så att säga. Mm. Men det är dockfilm. Det är... Populär serie. Ja. Nick Park har gjort 4 kortfilmer. Han har varit Oscars nominerad för alla 4 och fått 3 Oscar. Lite för vuxen publik, eller vad säger du? Det är Hitchcock inspirerat eller vad du vill. Alltså, det är för vuxen detta? Det är gjort för familjen. Okej. Okay. Det är gjort för de som har barnasinnet kvar. Ja. Och där är det alltså enbildstagningar då som växer fram. Man tar en bild i taget. Hur många? Rutar för upp 25 bilder i sekunden. Hur mycket klarar man på en dag då? Ja, en bra dag kan man hinna med. Kanske 20-25 sekunder. Sekunder? Ja. Och en dålig dag. Eller om det kan vara väldigt många dockor. Ja. Det är komplicerat skeende. Många dockskötare som var och en har sin docka. Och då kanske de bara hinner 5 sekunder. Okej. Okay. Nu tycker jag att du ska få annonsera på ditt eget verk så ger du en julklapp till mig också. Vad är det vi ska få se nu då? Nu ska vi se den tredje filmen om Wallace och Gromit. Ja, du har kallat den ett trevligt namn också. Ja, den heter Nära ögat eller Renrakad på håret. Då tittar vi på det. Tack ska du ha. Nu är maten färdig, nu äter vi. Ingen kommer utom mormor. Mormor in på rullator. Jag ser det här nu! Mormor gråter, en skoningslös men kärleksfull skildring av vårt svenska julfirande av Jonas Gardell. Yngre, pappa, mormor gråter! Pappa, vad i helvete skulle du göra om du fått en gran över dig?
mormor. Uff! Pappa, och en halmängel i munnen. Nej, men vad är min lille vän? Jag sitter ju här. Jag talar om... Inte jag har någon aning om det. Jag har köpt någon i år. Max, tar du en köttbullet till så slår jag ihjäl dig. Den här julen ska vi ha roligt tillsammans hela dag. Hallå, jag är hemma. Där sprack det direkt, pappa. Nu börjar det. Ja, alla barn, nu är det dags igen. Nu gör vi ett besök hos Kalle Anka och hans vänner. Vad är det för jävla stolpskott? Ja, men Svensson, jag sitter ju här för Guds skull. Inte ens 100 ardennerhästar kan dra mig från den här julstudion. Det kan jag lova dig. Det är helt säkert. Hörrni, nu ska vi titta på någonting som vi har sett 20... Det är 21 jular, det är 22 julen nu. Vi ska möta en kär vän för mig och jag vet för er också. Tage Danielsson har skrivit texten och Tage Danielsson berättar till Per Åhlins geniala bilder. Det handlar om Carl Bertil Jonsson. Det vet han som dyrkade Robin Hood och som handlar precis som han, men på sitt speciella sätt. God jul! Snart ska vi bygga ett nytt Jerusalem. Tillsammans. Sveriges Television presenterar Billy Augusts filmepos Jerusalem. Första delen av Jerusalem visas juldagen klockan 20 i ettan. Ja, det var vår juläta, det glittrande som det ska. Och nu är klockan snart 20.00. Jag hoppas att ni har det riktigt bra där hemma från norr till söder. Att maten smakade som den ska. Och att julefriden och gemenskapen är lika stor och innerlig som klockan 15 före Kalle. Annars är vi väldigt angelägna om att hjälpa till att höja den julefriden. För det julefrid ska det vara i svenska hem idag, tycker vi. En som gärna hjälper till också är en norsk sångerska. Sissel Kyrkjebøs, hon har sjungit för tredje gången, sjunger hon hos oss nu på julen. Hon kan verkligen det här med julsånger. Hon har en mängder av skönsjungande vänner med sig också. Så mitt härskap, låt oss bege oss till Lillehammer och Jöviks olympiske fjällhall. Staden är ett konstverk. Ett konstverk under ständig förnyelse. Varför är husen så höga och smala och gatorna så slingrande? Nu börjar Katarina Duners serie Drömmen om staden. Första delen, om den starka muren. Juldagen 21.15 i ettan. Drömmen om staden. Zacchaeus, är det sant att du klättrat upp i ett träd? Ingvar Kjellson som Zacchaeus, Kristina Adolfsson som hans hustru och Örjan Ramberg som kollegan i dramat om tullmannen från Jeriko. För Guds skull. Nu måste vi hålla ihop. Både
mot romarna och våra egna. Du, jag har lovat. Sackeus, ge mig skrinet. Lugn. Kristen ton och kultur i Sveriges Television dessa juldagar. Och det är väl, tycker jag, precis som det ska vara. Vad tycker ni om mitt juleljus? Jag kollade faktiskt timme för timme. Och det borde ni göra också där hemma. Juleljus kan nämligen förbytas från att vara fridens symbol till att vara dramats symbol. Många, många stora bränder och dödsfall händer på grund av att vi glömmer de här ljusen när de har brunnit ner bland alla fina mossa och vad det är. Tänk på det och förstör inte julefriden. Ja, efter denna lilla förmaning så tänkte jag att säga så här. TV2-tittarna har redan upplevt någonting unikt, nämligen en prinsessa som läser julevangeliet. En prinsessa som man ägnat större delen av sitt liv åt att hjälpa andra. Och nu är det vår tur. Här är hon, prinsessan Kristina, fru Magnusson. Kriminalen lovar skydd för nya vittnen som känner sig hotade i Palmemålet. Ryssland vill stoppa adoptioner till utlandet. Och här är ungdomarna som lånat en restaurang för att ge Stockholms hemlösa en riktig jul. God kväll. De vittnen i Palmemålet som begär det ska kunna få skydd. Det säger chefen för Rikskriminalen Lars Nylén till Aktuellt. Men något livvaktsskydd är inte aktuellt enligt Nylén. Och julnatten blir snöig på många håll i södra Sverige medan dimmoln brer ut sig i norr. Imorgon får Götaland tidvis regn och hård sydvästvind vid syd- och västkusten. Svealand får också nederbörd på många håll, i söder som regn och i norr som lätt snöfall. I Norrland blir det mulet med lokal dimma och lätt snöfall. På annan dag blir det mest mulet. Götaland och Svealand får regn eller regnskurar, medan norra Svealand och Norrland får snöfall på en del håll. På lördag fortsätter det mulna vädret på många håll i landet. Gränsen mellan plus- och minusgrader kommer att gå i norra Svealand. Götaland får frisk sydvästvind. På söndag kan en blek sol titta fram på en del håll i Götaland och västra Svealand. Södra och mellersta Sverige får byar av regn eller snö. Norra Sverige får snö. Och med det är Aktuellt slut för ikväll. Vi önskar er en god och fridsam julnatt. Tack för oss och god kväll. Och det ska vi väl försöka med. Få en god och fridsam julnatt. Vi har tre maffiga program kvar här i TV1. En underhållning med dokumentär ton, en äventyrshistoria och sen en långfilmsklassiker, Spencer Tracy i En man steg av tåget. Och nu är det så här, att när jag under mina 25 år har kommit så långsamt till den där långfilmen, som också är lite grann av en tradition, då brukar jag koppla av en smula, då tittar jag på den. För då behöver jag inte kolla klockan så mycket, då behöver jag inte diskutera med mina kollegor i kontrollrummet, sändningsledare och tekniker om hur vi ska lägga upp nästa insats. Då kan man pusta en liten smula och det gör jag. Det är många som har frågat vad jag gör mellan programmen. Och jag gör det och så brukar jag promenera i korridorerna och läsa på och känna adrenalinet brusa en smula i kroppen på mig. Och sen har man naturligtvis frågat under de här 25 åren, har aldrig hänt någonting obehagligt eller så? Nej, inte så mycket faktiskt. Vi är väl förberedda här på Sveriges Television, det vill jag lova. Men oförutsedda saker kan ju inträffa och jag har ju till exempel satt som en ära i att sända direkt. Vilket gör vissa av mina julgäster en liten smula nervösa, men jag får lugna dem och
torka pannan och så där, men när de väl kommer in här så brukar det gå bra. Och sen som sagt var, ska det hända någon gång att jag bandar så brukar jag tala om det. Jag talar om det. Men en gång gjorde jag inte det för många, många år sedan. Jag ville ha Jolo, den store journalisten och författaren Jan-Olof Olsson. Och han sa, jag kommer inte mitt i julfestande, det kan jag tala om för dig. Ska du ha mig får du banda. Ja, jag gjorde väl det då, i samma dekor på julaftons morgon. Så jag tänkte det var ganska nära sanningen. Och så rullade bandet och Jolo berättade underbart om sina julminnen. Och så får jag ett meddelande som säger att halva Sverige söder om Norrköping hör ingenting. Och det är väl så att man kan väl tala om att synden straffar sig själv. Jag menar, jag kunde inte gå in i ett band och jag kunde heller inte gärna komma med en liten skylt när man hade sett mig sen Kalle på eftermiddagen. Så bandet fick ju då löpa ut och sen gick jag in och då sa jag så här... Det var nämligen så att ljudet fortfarande var borta, så man fick alltså läsa på läppar för att begripa vad jag sa. Så att nu talar jag om det är bandat, det kan jag lova er. Ja, sen var det där med nervösa julgäster. Ja, det är ju så här, det finns en gammal mediamogul som heter McLuhan och han sa att den som sitter framför ett objektiv, ett kameraobjektiv och påstår att den är lugn och stilla och sansad, den ljuger. Man gör en speciell insats, man spelar lite sig själv och det är kanske inte alla som tycker det är så förfärligt roligt, men det tycker faktiskt jag. Jag minns en gång var det så att en gäst inte kom, eller han kom så småningom, men det var det där med taxibilar och sånt. Och att då sitta och ha 10 minuter och försöka fylla med någonting vettigt, det är inte så väldans lätt. Men just när jag skulle öppna mun och börja, då öppnas dessa studiodörrar och in kommer han och slår sig ner. Och det var en härlig känsla av direktsändning, det kan jag lova. Men annars är det ganska lugnt och stilla och har så varit under de 25 åren. Och det är väl så det ska vara. Ni ska inte sitta där hemma och tycka att det ser besvärligt ut. Det ska se lätt och lättsamt och tryggt ut. Det är i alla fall min ambition. Ja, det var lite ditt och datt om de 25 åren här i ljudstudion. Nu ska vi gå vidare. Vi ska möta en mångsidig artist och följa hennes karriär från debuten som 12-åring ända fram till hon gjorde comeback på Broadway. Mitt herrskap möt Julie Andrews. Låt oss göra livet lite mer romantiskt med 3 långfilmer om det vackraste som finns, kärlek. I couldn't be happier, dearest. I oskuldens tid möter vi Newland, som tillhör en kvinna men älskar en annan. Michelle Pfeiffer och Daniel Day-Lewis. Shadowlands. Good evening. Med Anthony Hopkins och Deborah Winger. Who is Mrs. Gresham? Well, she's just a friend, an American. A writer. En omöjlig kärlekshistoria tar sin början. Emma Woodhouse, Jane Austens mest älskade hjältinna, brukar styra och ställa och agera äktenskapsmäklerska. En favoritsysselsättning som inte alltid blir till hennes egen fördel. Tid för kärlek och romantik i Sveriges Television, kanal 1. Snart ska vi bygga ett nytt Jerusalem. Tillsammans. Sveriges Television presenterar Billy Augusts filmepos Jerusalem. Första delen av Jerusalem visas juldagen klockan 20 i ettan.
Se Bo Widerbergs sista film. Stig Santesson. Han är Gio. En passionerad historia. Förbjuden åtrå. En hemlig kärlek. Johan Widerberg. Viola. Och Thomas von Brömsen. Viola. I den Oscars nominerade Lust och fägring stor. Lördag klockan 21 i tvåan. Ja, det är mycket godis kvar i Sveriges Television. Det märkte ni väl. Det blir mycket framöver av härligt skådespeleri och påkostade scenerier. Och det är precis som det ska vara när det är julhelg. Det tycker ni väl också. Vi ska börja redan nu. Vi ska börja med den här traditionen som jag nämnde lite tidigare om att avsluta med långfilm när julafton börjar glida in mot julnatt. Och i år så blir det faktiskt två långfilmer. I den första så ser vi bland andra James Bond, Mr. Brosnan. Han har bytt ut smokingen här mot 1700-talskläder. Han ska driva ut med indianernas hjälp, engelsmännen ur Nordamerika, en mycket grannlaga uppgift. Och den löser han på följande sätt i den här påkostade färggranna uppsättningen. Om frederi och broderskap en gång för länge sedan när det begav sig. Kappa linorna. Ett, två, tre. De skulle göra det ingen tidigare hade gjort. Länge leve gamla Sverige! Vi lever! Bra, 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 bra! Deras mål var Nordpolen. Han är inte död. Nisse! Max von Sydow som ingenjör André. Annandagen 14.45 i tvåan. Den tredje mannen efter Graham Greens roman. Se Orson Welles. I Den tredje mannen, annandag jul i tvåan. Ja, Anton Karas Sitra, den glömmer man ju aldrig. Och nu, kära vänner, är vi framme vid vårt sista inslag i TV1. Medan julafton redan gått över i juledag. Det är en film med en av mina absoluta favoriter som filmskådespelare. En man med säregen inlevelseförmåga, äkthet och styrka. Trots sina svåra alkoholproblem. Nämligen Spencer Tracy. Här i en klassiker från 1954. En berättelse om rädsla, trångsynthet, främlingsfientlighet i ett litet isolerat samhälle. Men också en berättelse om stort civilkurage. Tid för en man steg av tåget. Sveriges Television, det Oscarsbelönade kärleksdramat Pianot. Pianot, juldagen i ettan. Ja, där fick vi till sist en liten smakprov på något av de många program som kommer framöver i TV1 och TV2. Men julaftonsprogram, det är slut nu. Klockan är snart 20 minuter i två på juldagsmorgon. Och vi ska sluta med en liten tradition till faktiskt. För några år sedan så sökte jag här i julstudion en lämplig avslutningsmusik som var lite julig och kanske lite ovanlig. Och jag fann en av mina idoler, Mel Tormé, har skrivit den. Och en av min ungdoms stora idoler, Nat King Cole, sjunger den. Och med den sången, The Christmas Song, så ber mina kollegor ut i kontrollrummet och jag att få tacka för oss, önska god fortsättning och säga
och i natt. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir. And folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is gonna spy to see if reindeers really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. To kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways.